Välkomna till Bibelfrågan i Radio Adventkyrkan. Ja, det kan kännas lite trevligt att sitta här och svara på frågor igen. Och kom ihåg, lämna in dina frågor hit till Radio Adventkyrkan på 711 11 99. Så ska vi ta med också din fråga. Men idag så har jag den här frågan. Det står i Bibeln om dopet i vatten, där människor överlät sig åt Gud. Men det står också om dop i helig ande. Är inte varje dop i Jesus också ett dop i helig ande? Jag ska börja lite med Johannes döparen. När han predikade så döpte han människor som kom till tro och omvändelse. Vi kallar ibland det för omvändelsedopet som Johannes hade. Och enligt Johannes evangelisten i Johannes 1 och 33 så sa Johannes döparen: han som sände mig att döpa med vatten sa till mig: den som du ser anden komma ner och stanna över, han är den som döper med helig ande. Och samtliga evangelister vittnar om samma sak. Till exempel Matteus 3 och 11: jag döper er med vatten för omvändelsens skull, men han som kommer efter mig är starkare än jag, och jag är inte värdig att ta av honom hans sandaler. Han ska döpa er med helig ande och eld. Så Johannes döparen gjorde skillnad på det han gjorde och det Jesus gjorde. När Jesus började predika och bota sjuka så döpte han också människor. Men i Johannes 4 kapitel står det att det var lärjungarna som döpte och inte Jesus själv. Jesus å andra sidan var ju döpt av Johannes döparen, och flera av hans lärjungar, alltså Jesu lärjungar, hade tidigare varit tillsammans med Johannes döparen och varit lärjungar där och säkerligen blivit döpt av honom. Det står inget om att Jesus döpte sina egna lärjungar, men vi vet att när han sände ut dem till att berätta om Guds rike och att Messias var på väg, så gjorde även de bland annat under genom att bota människor. Och det gällde både de 12 lärjungarna och också de 70 som sändes ut senare. Sen kommer vi till det sista som Jesus lovade lärjungarna, och det läser vi om i Apostlagärningarna, det första kapitlet och vers 5. Och det är faktiskt ett eko av just Johannes döparen. Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar, sa Jesus åt dem. Och redan vid pingstdagen strax efter så fick de se uppfyllelsen. Och det är då Petrus säger i Apostlagärningarna 2:38: omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn, så att ni får förlåtelse för era synder. Då får ni den helige anden som gåva. Så vi kan ställa oss frågorna. Hade lärjungarna blivit döpta i vatten? Ja. Hade de gjort underverk i den heliga ande? Ja. Fick de en särskild gåva av den heliga ande vid pingsten? Ja. Är det den heliga ande å andra sidan som övertygar en människa att ta emot Jesus? Ja, det måste det också vara. Är löftet om den helige ande, är det giltigt för oss idag när vi tar emot dopets gåva? Ja, för fortsättningen i Apostlagärningarna 2, vers 39 står det: ty löftet gäller för er och era barn och alla de långt borta som Herren, vår Gud, vill kalla. Är den helige andes gåva vid dopet det enda utav andens dop? Nej, så verkar det inte. Senare berättar Petrus om sin starka upplevelse av hur
Cornelius och andra icke-judar tog emot Jesus. Och de fick den helige ande precis de själva vid pingstdagen. I Apostlärningarna 11, 16 och 17 så kan vi läsa Petrus att han sa: "Då kom jag ihåg att Herren hade sagt: Johannes döpte med vatten, men ni ska döpas med helig ande." Sedan de kommit till tro på Herren Jesus Kristus har Gud alltså gett dem samma gåva som vi fick. Hur skulle jag då kunna hindra Gud? Och resultatet blev att Petrus han döpte de här nya troendena i vatten alltså, fast de redan hade blivit döpta i helig ande kan vi ju säga. I Apostlagärningarna 8, 14-17 så berättas det också om en grupp som blivit döpta i Jesu namn men inte fått den helige ande så som på pingsten. Och då berättas det om att lärjungarna la händerna på dem och så fick de den helige ande, så står det. Paulus, han talar sedan om andens frukt i våra liv och om andens gåvor till tjänst för Gud. Så den helige ande han verkar på så många olika vis. Och Paulus pekar också på att den yttrar sig olika och att en gåva är lika mycket andens verk som någon annan. Och att alla inte har samma gåva. Det är det som är så spännande med den helige ande. Så det viktiga är kanske för oss att ta emot utav den helige ande hela vägen igenom. Ja, jag har en fråga till här som jag vill ta upp. Och den frågan är så här. Jesus säger att inte en enda prick av lagen ska försvinna. Och ändå tycks han ändra på lagen. Ta det om öga för öga och tand för tand i Moseböckerna. Vad gjorde han av rättvisan? Ja, det här är något som Jesus talar om i början av sin bergspredikan i Matteus 5 kapitel. Den börjar med de så kallade saligprisningarna. Alltså, vad gör en människa lycklig? Man blir lycklig om man till exempel är barmhärtig, renhjärtad, håller fred och längtar efter rättfärdighet. Ja, man kan till och med vara lycklig även om man förföljs. Bara det är för rättfärdighetens skull, står det. Intressant nog säger inte Jesus att vi måste vara rättfärdiga utan att vi ska sträva efter det. Människor som går omkring och tror sånt, alltså att de är rättfärdiga, ja, jag tycker faktiskt att de blir rätt odrägliga. Paulus, han säger i Romarbrevet 3:10, ingen finns som är rättfärdig, ingen enda. Och i vers 20 fortsätter han, ty genom laggärningar blir ingen människa rättfärdig inför honom. Lagen kan bara ge insikt om synd. Och så fortsätter han. Men nu har Gud uppenbarat en rättfärdighet som inte beror av lagen, men som lagen och profeterna har vittnat om. En rättfärdighet från Gud genom tron på Jesus Kristus. Fariseerna, de ville få fram rättfärdighet genom att mana på folket att hålla lagen in i minsta detalj. Ja, man lade till och med till en massa paragrafer för att i detalj veta att nu när man har gjort av allt detta, när man så att säga kunde pricka av alla punkterna i alla de här stadgarna, så var det budet uppfyllt. Och det fanns hundratals av sådana tillägg. Allt detta tog så ofantligt med tid att man inte hann med mycket annat. Och vet du, jag hörde på radion angående ett val i Israel att tusentals ortodoxa judar även idag inte hinner med något vanligt jobb och lever på subventioner från staten. Men nu tillbaka till Jesus.
Så här står det i Matteus 5:17. Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att uppfylla. Sannerligen, innan himmel och jord förgås ska inte en enda bokstav, inte minsta prick i lagen förgå. Och så kommer det, inte förrän allt har skett. Den som upphäver ett enda av buden, om så det allra minsta, och undervisar människorna så, han ska räknas som den minste i himmelriket. Men den som handlar och undervisar efter dem ska räknas som stor i himmelriket. Så vad vi kan säga är att Jesus understöder lagens betydelse, precis som vi läste om hos Paulus. De första kristna var mycket positiva till lagens betydelse, men allt på rätt plats. För Jesus fortsätter i vers 20. Jag säger er att om er rättfärdighet inte överträffar de skriftlärdas och fariseernas, så kommer ni inte in i himmelriket. Aj, aj då. Och det var ju faktiskt de som verkligen jobbade stenhårt på sin och på folkets rättfärdighet genom att försöka hålla varenda liten regel man hade kommit fram till. Det är nu Jesus kommer till exemplen. Och intressant nog så har Bibel 2000 satt som rubrik Jesus skärper lagens bud. På ett sätt riktigt. Du kan hålla budet, du ska inte dräpa. Men vem klarar av det Jesus säger? Den som blir vred på sin broder undgår inte sin dom. Eller den som förbannar någon annan, inte blev det precis lättare genom Jesu ord. Så hela poängen är att det ska gå inifrån och inte bara till det yttre som hela rättfärdigheten ligger. Och dit kommer man genom Jesu försoning och hans ande. Jesus kommer fram till detta bland annat i Matteus 6:1. Var noga med att inte utföra era fromma gärningar i människors åsyn för att de ska lägga märke till er. Annars har ni ingen lön att vänta hos er far i himlen. Så vart tog då rättvisan vägen? Ni har sagt att det blev sagt öga för öga och tand för tand, men jag säger er, värjer inte mot det onda. Och så kommer exemplen på där folk skymfar dig, utnyttjar dig och processar mot dig. Här finns många funderingar på hur långt man kan gå. Kan man tillåta vilka orättvisor som helst, även mot mig själv och mina närmaste? Det verkar vara personligt hur långt olika personer klarar av att gå i det avseendet. Om Jesus skriver Petrus, han svarade inte med skymford när han skymfades. Han svarade inte med hotelser när han fick lida. Han överlät sin sak åt honom som dömer rättvist. Så ska vi bara låta saker och ting passera? Nej, knappast det, men den säger att vi ska göra upp. Och då blir det en helt annan rättvisa. Det beror på vilket perspektiv vi nämligen har. För Gud, han kan ju ge oss verklig förlåtelse, och den kan vi ju dela med oss av. Ja, så har vi svarat på två frågor idag, och du har lyssnat på Radio Adventkyrkan och Bibelfrågan, och jag heter Hans Gille.